Vakna med Voice är här, Paul Hauka, Jakob Högqvist och Josefin Crafoord. Och så är vår gäst EMD:s Mattias som är Let's Dance aktuell. Jakob, du har ju invigt vår Voice-toalett för en liten stund sen. Stämmer. Och jag förstår, så vill du involvera Mattias även i det här projektet? Ja, för, som jag har förstått, alla berättar att sångare och sånt brukar sjunga upp och sådana grejer på toaletter. Ja. Det brukar vara ganska bra. Ja, det är den jag pratar. Det brukar vara ganska bra. Eller hur? Gör man sån här na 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 na. Alltså, brukar du hålla på med såna? Nej, jag brukar faktiskt hoppa över det. Och så kör direkt på. Ja. Du går rakt in och bara. Du värmer inte upp överhuvudtaget? Nej, jag brukar ibland lite grann. Man gör det så. Oj, vad var det? Man får gå med läpparna lite. Och, men sen så kan man fixa lite med struphuvudet. Så att det... Så du har aldrig något problem att få igång rösten? Utan det brukar bara kliva upp i sängen. Så det är på morgonen. På morgonen kanske lite sådär. Men annars brukar det gå ganska bra. Grymt. Det är fantastiskt. Det är lite olika faktiskt. Att du skulle få äran... Är det nära? Men vi vill låtsas att det är nära att få invigningssjunga på våran nya toalett. Det är schysst att du drar in massa andra personer i ditt straff som du har fått i Sörskraft och Vackrast. Det var ett straff att han skulle inviga den här toaletten och så bara drar du in massa andra stackare. Ja, men Mattias är en avslappnad människa. Han tar inte det här liksom så här blodigt utan han gör det här med glimten i ögat. Följ med Mattias. Mm. Ja. Det roliga är att toaletten är knappt färdigbyggda. Det står fortfarande cement från de här stackars rumänerna som har byggt dem utanför. Stackars rummehännerna. Nu ska vi se om din röst verkligen är igång. Ja, ja, nu har jag sagt det. Ja, nu måste den ju vara det. Jaha, nu är de på väg i alla fall. Då är vi på plats. Här var alltså toaletten som Håkan, Baren Håkan, Färjan Håkan, Thailands Håkan invigde för bara en kvart sedan. Nu ska Mattias göra en insats här och... Är det någon som redan har varit här? Ja, det var Håkan. Han har skitit ner hela toaletten. Men se om det funkar då. Hörs det någonting nu? Jag får tummen upp här. Jag får tummen upp, okej. Okay. Vad ska jag sjunga då? Ja, vad ska han sjunga? Kör bara. Smörigt. Ja, väldigt smörigt. Ja. There's a thousand words that I could say to make you come home to me. Yeah. It seems so long ago you walked away, left me down home alone. Oh. Funkar den? Jag tycker det funkar jättebra. Ah, det är grymt. Vilken det är bara så där. Det här är 7:29 och du kliver upp och kör. Fantastisk röst har du. Tack så mycket. Skulle man kunna få flytta in sin studio där kanske? Ja, men ta med grabbarna så kan ni ha det här som reprum. Ja, det vore grymt. Vad säger ni? Oh, hey, det var fantastiskt. Applåder. Tack så mycket, tack så mycket. Otroligt väldigt... gullig sångröst har du. Tack. Väldigt gullig. Ja, mycket fin. Tack så mycket. Ja, och du tog en fråga ur farliga burken alldeles nyss. Och den la jag här. Är det fortfarande den här micken som gäller? Ja. Ja, är det så köpa den. Det är, aha, okay. Så du får känna dig som artist. Ja, just det, lite. En handvik. Precis. Wow. Har du varit olyckligt kär? I så fall, när? Mm-hmm. Oj. Den var inte så farlig. Nej, den var inte alls farlig. Okay. Det var farliga burken. Ja, men det kan bli intressant att veta. Det kan bli intressant. Ja, det har jag faktiskt varit. I vem också, vill du veta? Ja, precis. Det har jag faktiskt varit. Nu bara, Tony Irving. Precis. Det skulle nog ha slutat väl. Ja, men faktum är att jag har faktiskt varit det i den tjejen som jag är tillsammans med nu. Jaha. Oh. Flera gånger dessutom. Hon vill inte ha dig. Nej, men först i årskurs 4. Då vi gick i samma klass från årskurs 4 till årskurs 9. Då var jag kär igen i 4:an. Frågade chans, fick ett nej. Och så var jag lite ledsen och sådär. Men det går ju över ganska fort i den åldern. Sen i 5:an så la jag en liten lapp i hennes bänk. Och för att jag tänkte att hon kanske var lite mer sugen då. Och frågade, vill du bli ihop med mig? Nej, det vill hon inte. Nej. Och sen nu på senare tid också faktiskt. När vi hade ett litet break så. Och då ville jag ha tillbaka henne. Uff, vad jag ville ha tillbaka henne. Och vad gjorde du då? Du la ingen lapp i bänken. Du nej, gjorde något annat. Då jag skrev faktiskt, jag skrev en låt, eller flera låtar. Och skickade i kuvert med fullt med massa hjärtan som jag hade klippt ut och skrivit så här olika saker på varje hjärta. Och låtarna, är det publicerade grejer? Ja, det ligger på min MySpace-sida faktiskt. En låt som heter Spend My Days. Jag skrev till henne. Gud vad sött.
Va? Och då tog hon det tillbaks? Nej, det hjälpte inte så mycket just då. Som jag säger. Ja, tack. Men sen, hon bara kände det. Ja, sen fick jag, alltså, jag låg på ganska hårt kan jag säga. Okej. Okay. Mattias, men totalt har ni varit tillsammans i hur många år som helst? Ja, precis. Så sammanlagt då så är det väl 9 år typ. Wow. Oj, oj, oj. Det är applåder. Love never ends. Du Mattias, jag, en sista, nu har jag låter dig sjunga på toaletten. Ja. Känns det som att vi verkligen har gett dig massa olika uppgifter här. Men jag har bara en liten önskan. Okay. Ikväll när Jessica Almenäs frågade dig hur det kändes, om du har repat hårt, om du har haft mycket jobb. Om du skulle på något sätt kunna få in en liten, ett litet ordspråk, så skulle jag vara evigt tacksam. Ja, det skulle vi vara allihop. Eller hur? Ja. Det är ett ordspråk som går så här: för lata svin är marken alltid frusen. Okay. Och betyder att lata människor orkar inte ens försöka. All right. Så om du kan få in det i green room. För lata svin är marken alltid frusen. Exakt. Ja. Och vi har redan fått med det här med hjälp av andra gäster i Godmorgon Sverige, Efterlyst och Förkväll. Men det ska bara komma för, alltså, det behöver inte vara så här apropå. Hur kändes det? Jo, det kändes bra och vi har repat hårt. Jag menar, för lata svin marken alltid frusen. Den är lite svår, men får du in den så jäklar vad glada vi kommer bli. Ja, jag ska försöka. Jag kan ju säga att Hasse Aro fick in den i Efterlyst häromdagen. Och så att, ja, du fattar. Det är liksom heavy shit. Och om du lyckas så kommer vi för evigt hylla dig här i programmet. Ja, jag ska försöka. Ska göra mitt bästa. Förlåta svin är... marken alltid frusen. Ja, bra. Ja, ska få det på papper också så att du kan stå och läsa innantill. Precis. Kan ha någon som står bakom kameran och håller upp den. Ett stort cue card. Mattias, jättekul att ha dig här och du är alltid välkommen tillbaka. Tack så mycket. Vad trevligt att vara här. Kvart i åtta. Det här är Vakna med The Voice.